We're at Nangang Park. Looks kind of gray over there, but it's nice to not have the direct sun, you know, and there's a nice breeze here as well. They have some tennis courts here, a playground, a little lake in the middle. I don't know if it's a real one or if it's man-made. Still nice to have a lake. Alltså det är typ lite jobbigt att göra saker i den här värmen. Men det är så här, när ska man annars hinna? Det är nu vi har tid att göra det mitt på dagen. You guys, it's so freaking hot. I don't know how you guys survive. Men ni är ju liksom inte ute nu. Vi har lagt vatten på barnens huvud för att de blir så svettiga. Man ska kunna tro att det är svett, men... Oh. Au! Så jag kan inte, jag borde raka av mig allt hår. Oh no, blev jag smutsig. Men nu ska vi hitta en taxi och hitta någonstans att äta. En av våra barn är extremt kräsen. Det är väldigt kul att ni tittar i alla fall på våra videor. Tycker det är superkul. Men gör så lite drönare nu så att det är säkert jättebra. Så nu har vi hämtat våran mat. Någon som kändes för att duscha lite? Ja. Skönt, va? Vad är det? Vi har ju maten. Det där är pannkaka i. Hon låg när åt våfflor med mina mormor. Ja. Förut. När vi var i Sverige. We got the food. Ställer vi den där. Tack för idag. För idag. Hejdå. Hejdå. Tack för lången. Goodbye.